Dia Salma. Jag trodde jag var gottare när jag lyssnade på det här. Det här är punk. Det är inte så bra, va? Man ska lämna det skepp som sjunker, rädda det som räddas kan, och inte gör som det gjort i åratal, bara klättra högre i skeppets mast. När kroppen mot masten till slut är nådd, finns det ingenstans kvar att fly. Enda du kan göra då är att se ditt liv förstöras för all framtid. Ska se om jag hinner göra någonting i JH innan kämpet. Hårda sparkar och slag, och verkande armar och verkande ben. Har det gått ännu en dag? Värsta hashtag partiet här. Ja, fuck yeah! Emily, slå dig fri, lev ditt liv innan allt. Slå dig fri, Emily, slå dig fri, lev ditt liv innan allt är förbi. Fuck yeah! Oj, jag står inte på...